Bruyne. 92, blå. De här är... Alltså, vad är det? Lagra, va? Ja. Jag ska kolla upp den där jäveln sen. De här kan jag slänga bort. Vänta. Sälta. Shit. Vänta, jag ska bara kolla på De Bruyne igen. Jag fattar inte. Alltså, han har 92, sa du? Ja. Så han är min bokstavligen min bästa spelare. Han är spelare i Bundesliga, så jag ska kolla upp honom nu. Vi byter ut honom och honom. Liga Bundes. Där. Vad betyder vart trean fan är han? Va? Vad betyder inte trean och tvåan? Där är han. Vänta, jag ska förklara. Oh, han är blå. Damn, dog. Vad innebär blå?